Ska du söka eller ha prao men inte vet hur du ska göra? Ingen fara, vi har alla tips för dig. Välkommen till Allt om prao. En timme sen. Ärligt, jag förstår mig. Min klocka ringde inte och det är något fel på min telefon. Jag måste skaffa en ny, men jag har inte råd. Ja, det är nog att förklara det här. Jag lovar att komma tid imorgon. Jag lovar att komma tid imorgon. Jag lovar. Jag lovar. Ja, de här verkar inte skriva till din lunch. Okej. Så, är du färdig? Åh gud, vad är klockan? Oj, ja nästa. Gud. Det här går ju bra. Alltså förlåt, jag är snart. Du vet, vi äter lunch nu. Ja men alltså jag får komma lite senare. Alltså, blå med blå, grön med grön och orange. Ja okej, okay, jag fattar, jag är färdig snart. Jag vet, jag är färgblind, de här är röda. Ja, du får gärna se fler. Dina. Finns det inget annat du kan göra? Klockan. Jo, men du kan gå ut med hunden. Det regnar ute. Diska. Nej, men det är tråkigt. Dra åt helvete. Har du många gäster igår? Ja, men det var runt ett hundra stycken i alla fall. Ja, kul. Ja. Men var bor du då? Bor du här i stan? Bor du här i stan? Ja. Bor du i närheten här? Vad kul. Bor du i lägenhet eller villa? Har du djur? Ja, jag måste jag ha alltså, jag förlåt, men alltså, jag är inte riktigt... Alltså, jag... Nej, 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 jag ser.